God morgon! Jag kände att det var så himla länge sedan som jag gjorde en vanlig hemma-fixa-vlogg. Alltså inte en renoveringsvlogg eller en flyttvlogg eller... Ja, ni fattar. Så att idag är söndag och jag tänkte att ni skulle få följa med mig en helt vanlig söndag. Tim är på väg hem från Malmö så att han inte är hemma än. Han kommer hem typ mitt på dagen. Men jag tänkte i alla fall börja med att göra en lista över vad jag måste hinna med idag. Jag vet att jag inte är ensam om det här, men jag älskar listor. Den här känslan när man bara får så här stryka över någonting när man har gjort det är fan bäst. När jag spelar in det här så har jag precis kommit hem från Österrike. Den videon jag ska klippa idag, det är den videon som ni redan har sett när jag är i Österrike. Jag har ju då inte varit hemma på en vecka. Så jag har ingen aning om vad vi har. Ganska tom kyl. Det blir bröd och adventssmör. Varsågod, den mest inspirerande måltiden ever. Ett lättdryck. Bröd som har varit fryst med smör på. Jag har inte varit hemma, okej? Det är inte lätt då. Nu ska jag i alla fall börja klippa på videon som ska upp senare idag. Och sen ska jag hoppa in i en dusch. Viktigaste när man duschar, bra musik. Alltså det är helt underbart hur ren man känner sig efter en dusch. Ja, det är. Nobelpriset går till Ella. Nu håller jag på och sätter på en liten mask. Se om jag blir lite extra ren kanske. Nu ska bara den här få torka. Jag tänkte passa på att gå och klä på mig medan den gör det. Att första gången man gör en sån här mask så gör det jätteont att ta av den. Men sen så, för då är det så himla mycket så små hår som följer med. Men sen så blir det bättre och bättre för varje gång. Det verkar inte vara riktigt torr här. Som låter så är det tvättmaskinen som är på i bakgrunden. Jag tror jag råkar haft för tjockt här. Så den vill inte torka. Så att jag testar att dra av den. Helt svettig. Nu ska jag gå upp och ta bort rester med toner bara. Det var så himla fint väder så jag bestämde mig för att sitta ute och jobba. Nu ska jag klippa en video. Jag har flyttat in nu för att det blåser så mycket ute. Men det är fortfarande jättefint väder. Men det blir så svårt att klippa samtidigt och det är vad jag ska fokusera på. När vi var i Österrike så köpte jag sån här. Jag vet att de går att få tag på i Sverige också, men det är inte så lätt. Och i Österrike så fanns de lite här och var. Alltså, de här har jag ätit när jag var liten. Och jag har liksom en sån bild i mitt huvud av att de ska vara så jäkla goda. Så jag kommer bli så besviken nu. Det är liksom som ägg. I en äggkartong. Som jag ska till där. Oj, vad jag har förväntningar nu. Okej. Här ska man liksom lyfta av locket med choklad. Och så är det som vitt skum i.
Oh my. Mm, det är så gott som jag kommer ihåg. Det är som vit chokladmos inuti. En chokladfyllning. Mm. Alltså, åh, vad det här är gott. Fantastisk vecka. Det var jättehärligt. Mm. Det var så vilsamt och skönt kände jag nu när jag kom hem. Mamma var här och hämtade bilnyckeln. Nu ska jag ta en liten promenad och möta Tim. Och så ska vi käka lite. För det är typ 17 grader ute. Så det är riktigt vårväder kan man väl säga. Jag tar väl förmodligen på mig för lite kläder, men det är väl så, så det ska vara nu i början på våren. Jag går väl runt och fryser typ 6 månader och sen så blir det vinter om man har massa kläder på sig och fryser i alla fall. Welcome to Sweden. Det är seriöst typ sommarvarmt ute. Jag blev helt förvirrad. Jag mötte precis en man som hade shorts på sig. Våran närmaste thai-restaurang har stängt på söndagar. Av någon konstig anledning, för det är då man vill äta thai på söndag. Så att vi måste alltid gå en liten bit. Men den här är väldigt, väldigt bra, så att jag rekommenderar den. Om ni är i Nacka. Den bussen sitter Tim på. Hej Tim! Hej, nu är jag här. Tim är hemma! Fast det är egentligen jag som har varit bortrest, men Tim är hemma! Jag kom hem sist. Ja. Och vi sitter ute. Ja. Klockan 5:30. Ja. Och det är, vad är det? Det var 17 grader när jag gick hemifrån. Det är helt sjukt. Ja. Jag har inte varit ute idag. Nej, du har suttit på tåg hela dagen. Jag har gått till tåget och suttit på tåget. Ja. Jag måste ha en ny vårjacka känner jag. Mm. Jag satt ju på balkongen idag och klippte. Skönt. Mm-hmm. Hör du att jag öppnar upp för att vi ska handla? Öppna upp för att du ska handla? Ja, du ska shoppa till mig. Ja, okej, okay. Ja! Vi ska köpa en ny vårjacka till dig. Mm. Som inte är en skinnjacka. Vad ska vi göra nästa helg? Jag vet inte. Åh, då kan vi åka typ till Mall of Scandinavia eller något. Ja, men är inte det påsk eller är det veckan efter? Det är veckan efter påsk. Varsågod. Kolla vad gott. Alltså mitt ser ju så mycket godare ut. Jag vet inte. Jag tycker bara att det var så himla mysig ut. Mm. Nu är vi hemma igen. Och Tim står i duschen för att han har rest hela dagen och kände sig smutsig. Och jag ska fortsätta klippa på min Österrike-vlogg. Som ska komma ut någon gång idag. Klockan börjar närma sig 18:00. Och jag vill inte släppa den efter 8:00 i alla fall. Nu har klockan alltså blivit i princip typ 9:00. Tim sitter fortfarande och streamar där uppe. De brukar streama till typ 9:15 eller något. Och en video kommer ut om 8 minuter. Nu ska vi kolla på Tim. Jag skitsar, fan jag satsar allt genom buskar och skit. Jag vet inte vad jag hamnar på för plats. Typ så ja, exakt. Oh, hänger det tvätt i hela rummet. Jag tvättade tidigare ju. Oj! Tim har ju precis köpt en ny skärm så nu har han dubbelt så stor dator. Det är ju kul för honom. Jag borde egentligen också köpa en riktig dator och redigera på för att min laptop är inte gjord för det. Hallå! Ja, då var klockan 10:30 och den här dagen är ju slut. Jag hann inte alls som jag hade tänkt. Men så är det ju ofta. När man tänker saker. By the way, den här blomman, det var en julblomma. Det känns ju som att vi kanske borde slänga ut den, eller? Vad säger vi?
Bra idé. Jag tänkte i alla fall tacka för mig. Säga godnatt och tack och hej. Och just det. Jag kom på en sak som jag tänkte prata om idag. Som jag inte har gjort. Jag har ju valt att börja göra de här typ så här, hur gör man videosarna på min kanal. Där jag pratar om typ grejer som man som ung vuxen stöter ihop med. Som kan vara bra att veta och liksom bli en liten källa för information eller vad man ska säga. Jag vet ju liksom att de videosarna inte får lika mycket visningar som typ en problemlösning. Men den feedbacken som jag får på de videosarna är så fantastisk. Så att ni som har sett de videosarna, ni som har kommenterat på de videosarna, tack, verkligen. Jag är så tacksam för den, liksom, ja, hur ni som har sett dem har mött de videosarna. Så att jag kommer definitivt fortsätta. Det kommer komma problemlösningar, för det var länge sedan det var en sån video nu. Det kommer. Jag tycker att det är väldigt, väldigt roligt att göra de här, hur gör man videosarna. Så att fortsätt tipsa om vad jag ska prata om, så kommer jag fortsätta. Det var allt för idag. Tack och hej. Och ha en fin vecka. Hej då!